Är det sant det där med haschet? Vi blir vräkta snart. Vi kommer att hamna på gatan. Jaha, ska du den? Jag möter mig i klubben. Nu igen. Jag är så fett besviken alltså. Ja, men jag ska fixa det. Man kan väl få dricka upp sin öl i lite lugn och ro först.